Nu har vi lärt oss att multiplicera bråk med heltal. Men ibland är det två bråk som man behöver multiplicera med varandra. Och då ska vi ta några exempel på det. En sjättedel gånger en tredjedel. Och då gör man bara så här. Att man multiplicerar täljarna med varandra och nämnarna med varandra. 1 gånger 1 är 1. Och 6 gånger 3 är 18. En artondel. Så enkelt är det faktiskt. Vi tar ett exempel till. En fjärdedel gånger 3 femtedelar. Täljaren gånger täljaren. 1 gånger 3 alltså. Det är ju 3. Och nämnaren 4 gånger 5. Det är 20. Om du vill försöka förstå varför det är på det här sättet så tänkte jag visa det nu. Känner du att du just nu förstod det här och vill jobba vidare i boken så kan du stoppa filmen. Då gör vi så att vi tar ett exempel till. Och då tänkte jag att vi tar det här. En fjärdedel gånger 2 tredjedelar. Och då kan vi göra på samma sätt. 1 gånger 2 är ju 2. 4 gånger 3 är 12. Alltså 2 tolvdelar. Eller om vi så vill en sjättedel kan vi ju skriva det som. Då har vi förkortat med 2. Alltså dividerat både täljare och nämnare med 2. Så får vi en sjättedel. Och en förklaring till varför det blir så här. Och nu tittar vi på den här. Inte de två tidigare exemplen. Om jag ritar upp en ruta med 12 delar. Så här. Ja, den blev ju inte jättesnygg. Det får vara så där. Då har vi 12 delar. Den där tänker vi bort. Det var jag som höll på att göra 15 delar här istället för 12 delar. Och då gör vi så att vi tar 2 tredjedelar. Det är ju så där mycket. Alltså 8 bitar, det är 2 tredjedelar. Och när man gör så här så kan man tänka så här. En fjärdedel gånger 2 tredjedelar. Då kan man tänka en fjärdedel av 2 tredjedelar. Och har vi då 2 tredjedelar och sen ska vi ta bort en fjärdedel av de här 2 tredjedelarna. Då är ju en fjärdedel av det här. Det är ju då den där biten. Det är ju en fjärdedel om vi tittar uppifrån. Och då blir ju det, en fjärdedel är ju alltså den här delen av kakan. Men eftersom 2 tredjedelar var det och en fjärdedel av det där blir ju bara de där två då. Så tänk att vi har 2 tredjedelar av till exempel en chokladkaka som har 12 rutor här. Alltså tar vi och ger bort en fjärdedel av det vi har. Då är ju det en fjärdedel av de här 8, alltså 2 stycken. Och det blir då 2 tolftedelar, alltså 2 rutor, 2 tolftedelar. Så det är ju förklaringen till varför det blir så här.